Copy that. Filip Gunnarsson heter jag, står här för Pgtech och idag visar vi upp våran Volvo FH16 som är en demobil vi byggt upp för att visa produkter på Almia. Vi har lackerat alla lister i sidenmatt, sen har vi lackerat ner alla grilldetaljer och plattdetaljer som går att göra. Vi har monterat lite extra ljus och ljusskylt. Och det är Strands Dark Knight Ambassadör. Vi har också satt dit lite andra mutterkåpor ihop med att vi har lackerat fälgarna svarta. Gör en lite hårdare look. Vi har dragit hit en lite snygg stripning med våran logga för att utmärka oss lite att det är våran demobil. Sen har vi även våran multikonsol som är en hydraultank för tipptrailerbilar. Vi har verktygsskåp med förvaring och belysning. Här kan man hänga björnspännare. Vi har satt dit en Pgtech hyttramp med Strands Dark Knight Iced lampor. 12 stycken bakbroms. Vi har satt dit en Strands Dark Knight vikinglampa här med ett fäste som vi tillverkar som passar direkt bakom baklampan på Volvos skärm. Och lite täckplåtar här i ramavslutet. Insidan är ett Iron Edition-paket med lite andra läderdörrsidor. Stort ljudsystem och 650 hästar. Så ja, det är en trevlig bil. Strands Dark Knight-serien passar väldigt bra in på den här bilen. Vi kombinerar det gråa och det svarta och med de mörktonade lamporna som lyser upp gör det sig väldigt bra.